Hej och varmt välkomna till Tygelsjö kyrka där vi har samlats idag för att få fira en digital julkrubbegudstjänst. Idag så ska vi få lyssna på vacker musik och sång. Och för er som är barn så vill jag berätta det att vi ska även få besök av dockan Anna som kommer hit och ska hjälpa oss att predika idag igen. Men innan vi gör det så ska vi få stilla oss en stund och låta kyrkklockorna ringa in oss till julkrubbegudstjänst. Och vi inleder våran gudstjänst i Faderns, Sonens och den helige Andens namn genom att sjunga psalm 736. Låt oss be. Gud, i tillbedjan och glädje böjer vi oss ner över barnet i krubban och ger honom våra gåvor. Vi bär fram våra erfarenheter av livets svårigheter och möjligheter och ber om att få bli till välsignelse. I Jesu namn. Amen. Vi får öppna våra hjärtan för Gud och höra dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Lukas i Herrens namn. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinus var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nasaret i Galileen upp till Judén, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade, som väntade sitt barn.
medan det befann sig där var tiden inne för henne att föda, och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och lade honom i en krubba, eftersom det inte fanns plats för dem inne i härberget. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem, och Herrens härlighet lyste omkring dem, och de greps av stor förfäran. Men ängeln sade till dem: "Var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje, en glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba." Och plötsligt var där tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. "Ära i höjden åt Gud, och på jorden fred åt dem han har utvalt." När änglarna hade farit ifrån dem upp till himmelen sade herdarna till varandra: "Låt oss gå in till Betlehem och se det som har hänt och som Herren har låtit oss veta." De skyndade iväg och fann Maria och Josef och det nyfödda barnet som låg i krubban. När de hade sett det berättade de vad som hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde det häpnade över vad herdarna sade. Maria tog allt detta till sitt hjärta och begrundade det. Och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för vad de hade fått höra och se. Allt var så som det hade sagts dem. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Nu så ska vi se vad Anna har att berätta om idag. Nej men hej Anna, du har hittat julkrubban här ser jag. Visst är den fin? Ja, alltså den är jättefin. Och så många olika figurer. Men Marcus, kan inte du berätta lite om vilka de är? Absolut. Vi kan ju börja med de här två. De som står här. Här har vi en mamma här. Och så har vi en pappa här. Och mamman, hon är gravid. Du kanske till och med skulle kunna gissa vem de här två är. Kan det vara Maria och Josef som du, Sofie, fick höra om i julevangeliet precis? Just det, Anna. Och som vi också fick höra så var de här två, Josef och Maria, Jesus mamma och pappa kan man säga, de var tvungna att gå hela den långa vägen från Nazaret i Galileen till Betlehem i Judén. För att de skulle skatteskriva sig, heter det. Och om du och jag skulle ta på oss varsina ordentliga vandringsskor och skulle gå en promenad den sträckan, så skulle det ta över 1,5 dag utan att vi stannade eller tog vilopaus någonstans. Så du kan ju bara tänka dig hur det måste ha känts för Maria som hade Jesus barnet i magen och var tvungen att ta sig hela den långa vägen utan att åka buss. Ja, och var det inte så att Maria skulle föda snart också? Jag kommer ihåg när min egna mamma var gravid med min lillebror. Då var hennes mage så stor så hon kunde nästan inte röra sig. Det måste ju varit jättejobbigt för Maria. Ja, så stor var nog också Marias mage. För de hann knappt komma fram till staden Betlehem innan det var dags för henne att föda. Och
det var också så att det var många som hade rest dit samtidigt som Josef och Maria. Så det var ganska svårt att hitta ett vanligt rum för natten. För allting var redan upptaget. Men när Jesus väl föddes så lindades han i en filt och så las han i en krubba. Och du som gillar hästar, Anna, du kanske vet vad en krubba är för något. Det vet jag. Det är där man brukar hälla hästens foder i. Ett sånt som finns i ett stall och där djuren äter ifrån. Just det. Och förmodligen så var det just så att Jesus föddes i ett stall. Eller någonting liknande i alla fall. Men vänta nu, Markus. Sist vi såg så sa du att Jesusbarnet inte var en vanlig kung. Utan att det var liksom hela himlarnas och jordens konung. Men en kung kan väl inte födas i ett stall? Jo, men man får också komma ihåg att den här kungen kunde födas i ett stall här. Ungefär ett stall här som vi ser här framför oss. Just därför att han inte var en vanlig kung. I Jesusbarnet så blev Gud människa. Och det är ju också så att Gud vill inget annat än att vara så nära oss som Gud kan. Och jag menar ett stort slott med massa vakter och såna här saker. Det är ju risk att varken du eller jag skulle komma in dit. Men i ett stall, där är både du och jag välkomna. Eller hur? Ja, det har du nog rätt i. Men brukar de inte spela trumpet eller blåsa i trumpet och sånt när en konung föds? Jo, men det var inga vanliga trumpeter den natten. Det var nämligen så att det satt några herdar ute på en äng. Dessa här? Exakt, precis de här. De satt ute på en äng en natt och vaktade sina får nära Betlehem. När det plötsligt dök upp en ängel. En ängel? Wow! Men vad sa ängeln till herdarna? Ja, ängeln sa ungefär så här. Se, jag bär bud om en stor glädje. Halleluja. Idag har en frälsare fötts åt er. Halleluja. Ungefär så kan man väl säga. Men ängeln, de fortsatte i alla fall med att berätta för herdarna att de skulle finna ett nyfött barn som låg lindat i en krubba i Betlehem. Och att det här barnet skulle vara den kungen för det där gudsriket som alla gick och väntade på. Du kommer ihåg det här gudsriket som vi pratade om sist vi sågs. Ja, men gick herdarna dit för att kolla då? Exakt. De gjorde precis så som ängeln hade sagt. Och när de kom till Betlehem så fick de se stallet och krubban. Och såg också att det var så som ängeln hade sagt. För Jesusbarnet, det låg ju där i. Ah, men du... Vad är Jesus nu då? Du sa att han skulle ligga i krubban. Ja, egentligen så firar vi ju Jesu födelse på natten. Men eftersom vi inte kommer fira någon julnattsgudstjänst eller mässa här i Tygesjö den här julen, så tänkte jag att du och jag kunde lägga Jesus i krubban tillsammans just nu. Ja, det vill jag också. Då gör vi det, tycker jag. Här har vi Jesus. Ska vi se. Här. Och så söt han är. Ja, jättefin. Då lägger vi honom här i krubban. Så får han vara med Maria och Josef där.
Och jag menar, nu när vi också har lagt Jesus i krubban, då kan vi ju också passa på att önska varandra god jul, du och jag, Anna. Ja, god jul, Marcus. God jul. Och vi ses igen nästa år. Det gör vi. Hej då, Anna. Hej då. Låt oss be. Jesus, Guds son, vår broder och konung. Inför dig kommer vi i tillbedjan och vördnad. Vi tänder ett ljus för din värld. Tack, Herre, för att du grep in så att våra hjärtan kan få ro. Hjälp oss att ta emot dig som vi tar emot ett barn. Fyll oss med ömhet och värme, mod och kraft. Herre, vi tänder ett ljus för din kyrka. I kyrkan ställer vi krubban för att ge plats åt dig. Hjälp oss alla att lära av herdarna och Josef och Maria.
Hjälp oss att fästa blicken på din son i vår kyrka och i våra liv. Vi tänder ett ljus för oss själva. Låt våra hjärtan vara din krubba. Hjälp oss att bereda plats för dig i våra liv och hjälp oss att komma ihåg att det är som ett barn du kommer och att det är som barn vi också får ta emot dig. Lovad vare du, Herre, som föds i våra hjärtan för att vi ska få del av fred och liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss be. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen. Psalm 116. Thank you.
speglas i ditt öga. Fängt och mörkret går deras blick din första natt. Vem har flätat kronan som strålar kring din panna? Vem har följt revir? Skydda denna natt. Är det
Då så var våran julkrubbegudstjänst slut. Och från alla frivilliga i Tygelsjö Västra Klagstorps kyrkor och all personal som jobbar här så vill vi önska er alla en riktigt god jul. Ta hand om er och ta hand om varandra. Så ses vi nästa år. Låt oss gå i frid och tjäna Herren med glädje. Amen.